Fredin? Ja. Jag heter Kurt Wallander och är från polisen. Det gäller din fru Julia Fredin. Erik Fredin har tecknat ett äktenskapsförord som Julia inte ville skriva under. Kan man se sin egen dotter i ögonen om man har mördat hennes mamma? Det beror väl på vad man är beredd att förlora. Finns det något som binder mig till mordplatsen? Har du någonting överhuvudtaget? Ja, jag vill inte någonting mer om er att göra. Förstår du det? Kommer du inte betala så kommer snuten få se det här. I 19 år vände hon min dotter mot mig. Varför minns han inte hela förloppet? Du har gett oss oriktiga uppgifter. Jag kommer ägna mitt liv åt att förstöra för dig.